Nej. Ja, det är samma som ingången, fast tvärtom. Vi ser en ful snubbe bara som har på en nyckel. Men börjar jag kontra det på här sen. Han har 40 sekunder nu. Du har 40 sekunder på dig nu, Claes. Det är nog 40. Han verkar vara på rätt väg. Han närmar sig utgången. Han är på väg, han är på väg. Ska han hinna? 25 sekunder nu. 25 sekunder nu, Claes. 25 sekunder. Det är fel här. Han är på väg. Det är fel här. Det är fel. 15 nu. 15 nu, Claes. 15 sekunder. Han är på väg tillbaks. Han är på väg upp igen. Här kommer nyckeln. 8, 7, 6, här kommer han! Klabbe, det är faktiskt första gången jag har sett någon klara det där. Du kan vara stolt, sträck på dig. Men du, jag kanske inte slår i taket. Okej, pass patro! Här är en uppgift som... mera kräver the gentle touch, skulle jag vilja säga. Man kan treva sig fram lite lätt i mörkret. Det är inte alldeles synligt det som sker där inne. Man kan vara man. Ska jag vara metodisk och systematisk? Är du redo för en trevare, Bengt? Jag provar en trevare. Okej. Nej, bara jag slipper slåss. Ja, det är inte alldeles säkert. Det beror lite på hur du trevar. Så ja, tack så där. Det var ett bra tips. Mm-hmm. Får jag känna på de händerna som ska få treva där inne? Det blir nog fler som får känna på de händerna, tror jag. Lugn nu, Pinneväg. Alors, det här är en mycket fransk uppgift, mina vänner. Jag ser inte nyckeln, Juni! Cherchez la femme. Just det. Kvinnan, sök på kvinnan. Sök på kvinnorna, Bengt. Sök på kvinnorna. Under armarna på dem. Någon har en... Hopps, han fick sig en liten lavett. Ja, känn under armhålan. Känn på bålen på dem. Bålen? Det var snyggt uttryckt. Har du jobbat uttryckt på Arlanda någon gång? Bengt! Ja! Bakom dig nu! Högerhanden på henne som är till höger om dig. Till höger om dig. Högerhanden där! Hennes högerhand. Mm. Nej. Nej. Han måste känna, han måste nu känna ordentligt här, tror jag. Där fick han sen smäll till. Var som helst. På bålen, Bengt. Var som helst kan nyckeln finnas. Jag borde se något! Tuttarna! Känn, känsla! Klarspråk nu från laget. Tuttarna, Bengt. Alla in. En del är levande, va? En del är dockor. 30 sekunder har han nu. Jag får tappa micken här. Det gör inget. 30 sekunder kvar! 30 sekunder kvar, ja. Jag förstår inte, jag ser inte. Känn på dem. 20 sekunder nu. Låtsas om det är 11. 10 nu. Det du ser får du känna på. 10 sekunder. Kom ut, Bengt. Kom ut nu. Kom ut snabbt. Upsan så. Var de vänligt eller fientligt sinnade? Nej, de snytingen. Lite si och så. Jag förstår dem. Det var ingen som presenterade oss för varandra innan. Nej, jag förstår. Vill du vara kvar där inne? Hemskt gärna, men vi har ju show att göra. Okej, ni kanske har nycklar att vinna. Då kör vi. Passepartout. Det tycks mig som att the spirit still is high in this team, är det rätt? Jo, okej. Okay. Har vi fortfarande några krafter kvar hos männen i laget? En utav er ska utföra den här uppgiften. Det var länge sedan du drog upp snöre med vattna några blommor. Snöre med häng. Inga glasögon i den här cellen. Ingen mikrofon. Det går bra ändå kanske. Vi tar av det här. Så. Ser du något, tror jag? Ja. Om jag tar dina glasögon, då ser jag vad du ser. Det här är egentligen en ganska bra uppgift för ett popsnöre, så att varsågod och gå in. Fipsnöre så kolligt. Ta-ta-da! Vad är det för något? Nyckel utan glasögon! Jo, det hänger ett popsnöre där i taket. Man kanske skulle ta tag i det. Ser ni nyckeln? Ja, det hänger ett snöre i taket! Du måste ta i snöret, Mila! Han måste fram och ta i snöret. Du måste fram och ta i snöret! Han måste upp. Du måste hoppa! Finns inget annat sätt. Måste jag hoppa? Jajamän, hoppa nu! Det är ett popsnöre. Det är bara hoppa och ta det. Hoppa, ta det. Hoppa, ta det! Hoppa, ta det fort! Hoppa! Hoppa, sa de om popsnöret. Ja, där satt han. Okej. Okay. Ser du nyckeln? Nu ska du ur den där. Nu gäller det att ta sig ur. Nyckeln? Han trevar efter nyckeln. Han har 30 sekunder på sig. Du har 30 sekunder, Milan! Du får inte bli fast här! Han skruvar och skruvar.
20 sekunder nu. Du har 20 sekunder, Mira, plus att du måste ur nätet. Ta med dig nätet hit om det 15. Går. 15. Du har 15 sekunder, Mira. Ut. 10. Ut. Men det här är ett, kom igen. Ut. Skynda dig. Ja. 5 sekunder nu. Här kommer. Bingo. Åh, oh, vad synd. Oh shit. Nyckeln satt fast. Jobbigt. Man fick inte upp de här jävla skruvarna. Nej, de sitter hårt. Aha, att göra. Okej. Okay. Ja, det var nära. Vi ska utrusta dig på vägen. Oh. Alla kan springa vidare ändå. Åt vilket håll? Fast platoon. Och ni vann. Väldigt fysiska uppgifter ett tag. Vi ska ta och utmana laget med en helt annan uppgift. Ni har varit så väldigt fysiska ett tag nu. Ni samlas här. Vi tar en uppgift som mera kräver snabbhet och en viss förmåga att genomskåda illusioner. Man eller kvinna spelar ingen större roll. Säg Mimmi. Mm-hmm. Här får du möta en helt annan typ av motståndare. Genomskåda illusioner tror jag. Kanske det. Mer Mimmi. Var inte rädd bara. Nej, in och titta. Det här är ett gammalt känt trick från Kiviks marknad. Ser du nyckeln? Ja. Är det rätt nyckel? Är det den lilla? Hon ska ta den nyckeln, ja. Hon ska ha de här tre nycklarna. Ja, hon ska gissa vilken... Mimmi, du ska förmodligen ha de här tre såna här nycklar för att gå vidare och ta den stora nyckeln. Ja. Mitten! Nej, högra. Mm. Här inne gäller det att koncentrera sig och hålla blicken stadig. Där mannen har trollat för. Jävlar. Vad säger du, Klabbe? Högra. Bip! Det var det inte. Försöker ni kan hjälpa henne. Hjälpa henne på något ni får gissa här sätt. Utifrån och be henne peka på någon av dem. Den mittersta. Mitten! Där var den. Bra! En nyckel vunnen. Öppna låset. Det finns tre lås där. Rätt färg ska man ha också, ja. Kolla färg med nyckel. Kolla, är det rätt färg? Samma färg på nyckeln som på lås? Eller har han flera små nycklar? Hon har 45 sekunder nu. 45 sekunder. Kanske hon skulle försöka vinna fler nycklar. Fler nycklar? Har det gått 45 eller 45 kvar? 45 kvar var det när jag sa det. Det är 40 sekunder kvar! Hjälp henne. Mitten! Var inte där. 30 sekunder var det kvar. 30 sekunder kvar, Mimmi! Nu är det 20 sekunder. Det är 20 sekunder kvar, Mimmi! Mitten. Nej. Måste be nu. Kom ut, Mimmi! Kom ut! Så att du fastnar! Skit så att du fastnar. Här kommer hon. Omöjligt. Om att vi såg ingen här heller. Inte omöjligt, men väldigt svårt. Men väldigt, väldigt svårt. Ett R kanske? Ja, vi måste ge Lenny har nog somnat där uppe i tornet, så vi får väl försöka ge Lenny en liten chans att visa sig på stuvalinan. Alltså, vi går upp till tornet och vänder oss med förtroende förhoppningsvis till Lenny som kan svara på en del frågor. Unge man, ge mig svaret på denna eviga fråga. Vid fortets mäss kunde mannarna byta ut 4 tomma flaskor mot en full flaska vin. Hur många fulla flaskor vin kan man få ut av de 16 tomma? Alain. Det kan man få 4 fulla flaskor vin för. Du har misslyckats. Det rätta svaret är 5 flaskor. Jag överlämnar nyckeln till havet. Kör! Kom igen då! Ja! Kom igen! Ja, min tid. Det är bara att slänga sig. Vilken teknik!
Här kommer Peter och badar. Okej. Okay. Ja, han har nyckeln och vi kan fortsätta. Passepartout. Hej! Go for it! Go for it! Jäkla trollkar och vad smart! Jäkla trollkar och vad smart! Nästa nyckel tar vi snart! Nästa nyckel tar vi snart! Det återstår att se, men vi kan ju alltid hoppas. Milan har just varit nere i det våta. Här inne är det supertorrt. En fruktansvärt torr uppgift som kräver en stark och uthållig man. Den längste! En nyckel! Ja, okej, vi trär den på knippan. Det är alldeles utmärkt. Stark, uthållig. Torr. Torris. Torr. Just, in med dig. Om jag somnar då? Stämmer hela vägen. Okej, varsågod. Go for it! Sand. Sand. Ösa sand. Ja, det är... Ser du nyckeln? Det måste ju vara under sanden här. Släng dig bakåt i sidan! Släng dig i lokalen så att du hör när det klingar emot! Jag känner någonting här. Det var inte någon nyckel, det är inte. Skotta på! Släng sanden mot gallret så att du hör när det är då! Jag hör fler, ja. Det är så hela tiden. Ja, så ja! Förstår du? Så är det! Ja. Det handlar om att sikta här, va? Det där är nämligen en sikt. Mycket skit här, den här. Mm, ser han något då? Här är den! Hopp! Okay. Yes. Den såg ju alla hela tiden, men jag tänkte inte att jag skulle säga någonting. Låg den där? Ja, ett bra tag faktiskt. Mycket järskilt. Men okej, bättre sent än aldrig. Det är bara att fortsätta. Vi trär upp nyckeln och fortsätter. Passepartout! Kom igen! Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vitt. Det har varit väldigt många sådana där fysiska uppgifter, så att vi tänkte att vi tar en som kanske inte kräver den där riktigt manliga råstyrkan, utan vi kallar på någon av kvinnorna istället, kanske någon som känner sig leklysten och blir nostalgisk vid anblicken av gamla minnen från barndomen. Kan det vara något? Mimmi? Okej. Tekniken tror jag att du kan när du kommer in omedelbart. Det hänger en gunga, ja. Ser du nyckeln? Nej, är ni? Ja, jag ser den. Det är gunga dit. Stå på gungan, du måste sitta på gungan. Kom igen. Ta fart nu. Ta fart. Ta så mycket fart du kan. Framåt med benen, framåt. Där, ja. Kraftigare. Kom igen. Ja. Men ja, jag kommer. Det gäller att jobba på. Kraftigare och kraftigare. Starkare. Kom igen! Nej. Hon ska vrida på stjärnan sen, när hon närmar sig. Men hon måste högre upp, mer fart. Du måste ha mycket mer fart! Du ska sparka till den där grejen. Du ska sparka till, så ta så mycket fart du kan! Nästa, kom igen! Mer fart! Mer fart! Ta i! Ja. Använd armarna också! Använd armarna! Så ja. Så! Ta in hårdare så! Hårdare och hårdare! Kom igen, det är lugnt! Ta hårdare! Kom igen! Du måste ta bättre fart där bak. Bättre fart! Det är bakifrån, du måste ta starkare puls! 30 sekunder nu. Du har 30 sekunder, ge hjärnet nu, Mimmi! Kom igen! Hon verkar ju ändå ha rätt kul. Öppna i baken! 20 sekunder nu, oj! Kom ut! Låt henne komma ut själv. Och du vet. Det var 10 sekunder kvar när du kom ut. Jag måste bara fråga dig, du fick så konstiga råd. Ös på i bakändan. Vad betyder det? Jag förstår inte. Det är mycket speciellt kost. Oh, ett ögonblick, nu går gånggången. Det här var den sista uppgiften som ni hinner med for now. Nu återstår den sista stora uppgiften, och det är att ta sig ner till själva skattkammaren. Vi måste alltså byta miljö. Vi ger oss av, vi tar med laget ner, och nu återstår bara finalen. Fan, vad synd att det var en sån där motion. Här kommer alltså kommando Bimbale vid ständigt gott mod, för de har nämligen vunnit ett antal nycklar till ett antal av 10 stycken. 10 nycklar, och det fattas en medlem här någonstans. Var har vi honom? Alla!